bakom bilen som har 100 meter kvar till start. Där har bilen släppfältet i V64 avslutningen. Snabb ut nummer 5 White Nose till ledningen. Längre utifrån 6 Hellbro Clues. Galopp för 11 Seaside Illusion och för nummer 8 Invicta. Strax ur den första kurvan, nummer 5 White Nose leder. Där bakom följer 6 Hellbro Clues. Sedan som tredje nummer 4 Geisha Boko, fjärde invändigt för 1 Helena Klipp. Diskvalificerad nummer 8 Invisita Magnus Jakobsson. Första 500 på 11,5. Framåt först i andra spår nummer 7 My White Eagle, i andra utvändigt har vi 3 Columbia Charm. I dryga längdens ledning där framme Mikael Jandersson och 5 White Nose som har knappt 1400 meter kvar. Fortsatt framåt först i andra spår nummer 7 My White Eagle. Attack i tredje spår från tredje utvändigt. Nummer 10 Swish Lane är på gång. Samtidigt som 5 White Nose går ur den andra svängen. Närmar sig 1000 meters passeringen så kommer 10 Swish Lane upp på utsidan. Varvet på kilometertiden 15,2. 10 Swish Lane utvändigt, 5 White Nose. Där bakom följer på innerspår 6 Hellbro Clues. I andra spår 7 My White Eagle. Sedan tredje invändigt för nummer 4 Geisha Boko. Diskvalificerad nummer 3 Columbia Charm Robert Berg. Som tre andra spår 1 Helena Klipp. Där bakom i fjärde utvändigt har vi nummer 13 Quistull. Upp till 1000 meter, 2 varv på kilometertiden, 15,1. Nummer 5 White Nose tar emot 10 Swish Lane som nu kopplar grepp i andra spår när vi går in i slutsvängen. Attack i tredje från 1 Helena Klipp som tar sig fram som 3-4 med i spåren också, nummer 13 Swish Lane. Men det är 10 Swish Lane som leder med ett par längder när vi strax har upploppet kvar av V64, sista avdelning Solvato storserie. Klar ledning för Peter Untersteiner och årsdebuterande 10 Swish Lane. Här kommer 1 Helena Klipp och tar upp jakten först i andra spår, längre ut 13 Quistull. 10 Swish Lane leder. Quistull kommer längre ut mellan hästar 1 Helena Klipp, allra längst ut nummer 2 Talia B som spurtar vast, med det 10 Swish Lane som vinner. Diskvalificerad nummer 4 Geisha Boko. Resultat lopp 9 V64-6, dagens dubbel 2 V44 V31. Solvato stod serie omgång 3. Här segrade 10 Swish Lane Peter Untersteiner. Tvåa blev 2 Talia B, Kevin Oskarsson, 3 nummer 13 Quistull, Thomas Urberg. Ordningsföljd 10 2 13.
Segrande Swish Lane är uppfödd av Prestera International AB Lund, ägd av Levo AB Lund, tränad och körd av Peter Untersteiner, som vi tillsammans med ägarna hälsar välkommen till vinnarcirkeln för prisutdelning och gratulerar till andra segern så här långt ikväll. Varsågoda. Swish Lane vinner Solvato Storserien den tredje omgången. Och den hästen som tjänar in mest pengar i den här serien på den ledande fölavgift med Solvato. Som bland annat vunnit Olympiatravet. Han är ju dessutom helt god med Ankel Lasse och har en mycket fin stamtavla. Ska vi prata med ägaren, och visst är det uppfödaren också. Ja. Det har två olika namn. Ja, det är två olika bullar. Vad heter du? Lars Åberg. Hur många hästar har du, Lars? 40-50, något sånt. Hur får man idén att man ska skaffa 40-50 hästar? Ja, det är roligt med trav. Jag föder ju upp många hästar och säljer, så att det blir till, ganska många till slut. Vad hade du för tankar med Swish Lane om? Med stamtavlan kan vi läsa att det är NSC's Caviar Mer, och så bäckte med Ready Cash, och det var 5 år sedan, då var ju Ready Cash verkligen i ropet. Ja, jag gillar att använda just fransk blod mot talang från USA. Och det passar ju väldigt bra här. Så att, hon hade mycket talang, mamman, men hon var lite snurrig i huvudet. Hon gick ju 12,5 i USA som 2-åring. Och Ready Cash har jag ju gillat från första stund jag såg honom. Jag kollar ju mycket på fransk TV också. Hur har vägen till vinnarcirkeln varit för just Swish Lane då? Vi hade ju väldigt höga förhoppningar under fjolåret. Men då hade hon en lös benbit som inte hittade helt enkelt. Så den dök upp ibland och sen försvann den ibland. Och jag tror hon hade varit väldigt långt framme i storchampionatet om hon hade varit helt frisk. Och Lane, det är uppfödarnamnet. Ja. Det är inte Lane eller Lane? Nej, det är det inte. Peter sitter kvar. Vad tror du, om du hade fått vara Peter och så tänkte du, nu kör vi fram till döden. Så vad hade du tänkt dig läget om du var kusk? Nej, men jag väntade på att han skulle göra det, för att hennes styrka, den är sån att kommer hon bara upp där på ett vettigt sätt så är hon med och fightas när hon är i form. Så att det är inga problem. När födde du upp din första häst? Eller ägde din första häst? Första hästen jag ägde var väl 78, tror jag. Och när träffades ni då? Fru Lars? Det var på 60-talet. Hur involverade du i hästverksamheten? Inte så mycket. Får du vara med och döpa vad de heter? Ja, ibland får jag det. Ibland bara? Ja. Vad säger dina vänner då när ni träffas och så frågar de, hur går det med Lars 50 hästar? Vad svarar du på den frågan? Det går ganska bra, så att det är så klart. Vad är det roligaste ur din synvinkel med trav? Det är alla trevliga människor som vi har mött på alla lopp vi har varit. Och större lopp, vi har ju vunnit derbyt och elitloppet. Och det är jätteroligt. Och då åker ni ändå upp och kollar på ett vanligt lopp en torsdag och på Åby också, så ni tycker det är lika roligt? Absolut. Åker han ensam på trav ibland, Lars, eller åker du alltid med? Nästan alltid. Vilket härligt radarpar ni är. Mm, vi trivs bra ihop. Stort grattis till detta. Tack så mycket. Och vad heter du? Jag heter Gunn-Marie. Gunn-Marie. Stort grattis, Gunn-Marie. Tack. Ägare och uppfödare alltså till Swish Lane och alla Lane-hästar.